Hej! Ja, här står jag och håller i en ask med nålar. Jag köpte ju de här utav ett speciellt ändamål. Om ni hänger med så får ni se vad jag ska använda dem till. Hej och välkommen till Kent 2.0 och det är jag som är Kent Berger. Äntligen ska jag köra igång med bygget utav Järpen, min huvudstation. Ja, jag har väntat länge på det här nu och det ska bli riktigt roligt. För att det ska vara lätt att förstå vad det är för någonting jag ska göra så börjar jag först med att visa min layout, spårplanen över Järpen. När jag planerade Järpen från första början så tänkte jag mycket på hur det såg ut i verkligheten. Jag utgick ifrån en gammal spårplan som jag hittade igen på nätet. Genom att studera den så kan jag ju då se hur många spår det är och vilka växlar som fanns där då. För att numera så är det ju lite omgjort. De har ju tagit bort en hel del växlar och spår så det går ju mest bara 2 spår igenom Järpen numera. I verkligheten så var det då 6 spår men jag valde att bara ha 5 spår här utav utrymmesbrist. Så att det är väl det som egentligen är det stora som skiljer. Men så kom jag på det att det kan ju vara lite trångt i alla fall. Därför att det är nämligen så att Mattmar, den går ju här nere. Det är i och för sig en nivå lägre men det är fortfarande som så att det ska ju då vara en väg här och det ska vara en snygg slänt upp till Järpen och det blir lite trångt måste jag säga. Så utifrån det så har jag valt att göra om planen lite grann. Jag har tagit bort ett spår så numera så har jag bara 4 spår. Och jag har dessutom lagt till en sak och det är ett nytt stickspår som går härifrån och bort till den så kallade Järpens industriområde. Det här varit en mycket bättre lösning tycker jag. Det har blivit bättre med utrymme mellan stationen och ner till Mattmar och sen så har jag fått en bättre fördelning och det här kan ju erbjuda en hel del trevlig växlingsteknik. Här kommer tågen från Östersund in på Järpens station. Och det tåg som ska bara passera, de kommer ju välja ut huvudlinjen på spår 1 och bara köra rätt igenom. Resten av tågen kommer då in på spår 2 och spår 3 i första hand. Det här spåret som är här, stickspåret, det är mer än bara ett växlingsspår för att de här växlingstågen eller växlingslokerna inte ska behöva komma ut på huvudlinjen när de håller på att växla vagnar. Det här spåret, det är tänkt för uppställning av e-lok i första hand. Det kommer ju in tåg ifrån kanske Östersund och de vagnarna kanske ska vidare upp till Huså och där finns det ju ingen elektrifiering. Så att det innebär att man måste byta lok ifrån ellok till diesellok. Och de diesellokerna, de kommer att stå här uppe på det här spåret. Där finns det också en tankningsdepå. I verkligheten så finns det också lokstallar här uppe men det får inte jag plats med utan jag har valt att bygga bara en liten verkstad, ett litet lokstall. Plats för kanske ett ekipage då. En nackdel med det här spåret är att det är ganska svårt att ställa upp flera diesellok här nu och sen att kunna få en möjlighet att kunna få löst det innersta loket helt enkelt för att, utan att flytta de andra. Så därför så valde jag nu i sista sekund att lägga en crossover, 2 växlar här borta som då ska lösa problemet. Och det löste faktiskt problemet mycket bra. Därför att nu kan jag ju då dels ställa ett lok här borta. Jag kan ha ett lok här. Och jag kan ha ett lok eller ett par lok här. Och det går att flytta på loken lite mer smidigt.
där lösningen med dubbla växlar kändes väldigt bra innan jag skrev ut, men inte nu. Så därför tog jag bort en växel och nu känns det faktiskt lite mer realistiskt. Dags att börja bygga.
Ja, nu är korken lagd på etapp 1 och den limmad, den har också torkat. Så att det är dags att börja lägga spår. Och då börjar jag först med att lägga dit den här mallen som jag hade gjort förut, som jag hade skrivit ut. För nu är det väldigt viktigt att jag får en exakt placering på växlarna här. För att det inte ska bli något märkligt, några konstiga knixar och grejer. Så därför så lägger jag ut växlarna och sen så tar jag och pinnar dem. När jag har pinnat dem på exakt läge, då ska jag dra bort den här och det kommer ju trasa sönder och så vidare. Men det gör ingenting. Därför att huvudsaken är att växlarna ligger där de ska. För att sen kan jag dra ut rälsen. Det är ett mindre bekymmer. Växlarna måste vara utgångsläget nu, helt enkelt. Sen när växlarna ligger där, då kan man konstatera att ja visst, de är ju inte färdigpreparerade än. Det ska ju dras kablar och det ska borras hål och så vidare. Så därför måste jag ju ta bort växlarna såklart. Men då har jag ju dragit en outline med en tuschpenna runt alltihopa så att jag vet exakt vart de här olika växlarna ska ligga. Så att ja, jag tror det blir jättebra. Inga problem. Dags för pinna. Jag tänkte pinna med de här nålarna som jag nyss har köpt. Jag tror det var Amazon. Ja, det var Amazon jag köpte dem. De är lite längre än de andra pinnarna som jag har som jag har avsett för anslagstavlor. Lite längre är de, vilket jag behöver för att inte behöva trycka ner dem så himla djupt. Så det ska jag använda nu för att lägga ut eller markera upp eller fixera de här växlarna i speciella lägen då. Så vad jag gör nu det är att lägga ut växeln på exakt rätt position. Och sen så sätter jag en pinne där. Så långt bort i hörnet som möjligt. Och gör likadant här. Och där. Det saknades ju 2 växlar på den här spårplansmallarna som jag hade skrivit ut och som jag har lagt växlarna utifrån. Och det är de här 2 växlarna. Så att jag tänkte skriva ut några nya sidor så att jag får placera ut de här växlarna också. Och ett sätt att göra det på så att man får ut utskrifter, alltså rätt sidor blir utskrivna, det är ju att man går på visa och väljer sidor.
Och då ser vi här, om jag har förinställt en skrivare, då kan jag se hur utskriftsområdet kommer att bli för respektive sida. Så att skriver jag ut sidan 3, 4 och 5, ja, då blir det där utskriftsområdet på respektive sida. Så jag gör det, jag skriver ut sidan 3 till 5. Går jag på fil och så väljer jag skriva ut. Och så skriver jag in här uppe 3 till 5. Och så väljer jag skriva ut. Jag använder ju tilläggsväxlar och det är ju inte alla som säljer tillägg, men Per Valdeholmsjö, de hade 2 stycken vänsterväxlar hemma, så att efter 2 dagar så hade jag dem hemma i brevlådan. Och ja, det blir nästan lite så här unboxing just nu, men nej, det ska ni inte behöva se. Utan jag ska lägga ut de här 2 växlarna nu på spårplanen. Voilà, här är de. Ja, så här blev alltså den slutgiltiga spårplanen för Järpen. Där har vi också inklusive den här växeln som vi då har flyttat fram en aning. Vi har också tagit bort en växel här som gick till lilla godsmagasinet som fortfarande står kvar här, men den kommer inte att göra samma nytta längre. Ja, jag hoppas att du inte tyckte att det var långrandigt ibland, men jag vill ju som visa alla de momenterna i rätt ordning och så vidare som faktiskt, ja, som ingår i det här byggandet. Så att, ja, då kan det kanske bli så ibland. Men jag hoppas ändå att det har varit någonting värt att se, i vilket fall att du vill fortsätta titta på det här framöver. För att nästa avsnitt, då ska jag dra kablar och lägga in dekodrar och ja, servostyrning till växlarna. Det är väldigt mycket som ska göras, men allt inom el skulle man kunna säga, det lägger jag till nästa avsnitt. Så fram tills dess så kan jag bara säga så här, tack för att du ville titta och hej så länge.